Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. Som företagare så är det viktigt att du gör en budget. Men innan du gör en budget för ditt företag så är det viktigt att du funderar över din egen privatekonomi. Vad är det för privatekonomi du har idag och vad behöver du ha för lön och inkomster i din hushållsbudget för att du ska klara dig? Så att inte du står där med din privatekonomi, utan det kanske är grundplattformen för ditt företagande. Så börja med att fundera över hur ser din privatekonomi ut, och har du en partner eller en familjestruktur runt omkring det som gör att du kanske kan under en period också klara dig utan lön, eller behöver du ha en lön på en viss nivå? Det behöver du fundera på, men det handlar om din privatekonomi. När det kommer till företagets budget, då brukar man prata om 3 olika sorters budgetar. Och jag ska gå igenom dem lite kort. Det första, det är en startbudget. En startbudget, det är de investeringar som du kanske behöver göra för att överhuvudtaget komma igång med ditt företagande. Och det här ser förstås olika ut i olika typer av företagare. Ska du till exempel vara bonde, ja då kanske du behöver köpa en bondgård. Det är en jättestor investering. Du kanske till och med också behöver ha maskinpark och så för att kunna börja ditt liv som bonde. Ska du däremot vara frisör, ja då kanske du kan hyra en stol, alltså inte ha så stora startkostnader, utan du kanske kan börja jobba direkt. Eller om du ska jobba som konsult och ska använda din egen kompetens, då kanske det räcker med den dator som du redan har. Då har du inga startkostnader. Men för andra så kan det vara väldigt stora investeringar som behöver göras innan du ens kommer igång med ditt företagande. Exempel på så när du behöver ha en startbudget, det kan vara att du behöver köpa in ett lager. Och då behöver du köpa saker från kanske andra länder och du bygger upp ett lager. Det kan vara maskinpark eller utrustning. Det skulle också kunna vara hemsida eller andra typer av tekniska plattformar som du behöver för att ditt företagande ska rulla och existera. Så startbudget, det är vilka typer av kostnader har du i början av verksamheten innan du kan få igång liksom din verksamhet helt enkelt. Det kallas för en startbudget. Det som många tänker på en budget, det är egentligen resultatbudget. Det är dina intäkter och dina kostnader och vad är det du landar på för resultat. Så intäkter minus kostnader, ja det är det som du har kvar i slutet. Så säg att du till exempel säljer vykort. Då köper du in vykorten och sen så säljer du vykorten och då får du en intäkt. Och så får du kanske en vinst då, förhoppningsvis på sista raden. Då har du en intäkt, du har en kostnad för vykorten, du kanske måste ha en butik också på nätet eller fysiskt och sen så har du en vinstmarginal. Så ett resultatbudget, det är kanske det som många av oss tänker på när man tänker på en budget. Och det kan ju också vara så att vissa perioder under året, då kanske du inte har så mycket intäkter, men du kanske har lika mycket kostnader. Det kan vara en restaurang som har väldigt mycket besökare på sommaren eller vid julbordet. Då har du mycket intäkter under sommaren och under julen till exempel. Men du kanske har vissa kostnader som är jämnt fördelade över hela året. Så intäkter och kostnader kan variera över säsong eller så. Och det är också viktigt att det syns i en resultatbudget. Min erfarenhet är att väldigt många företagare tycker att det är läskigt att gissa. Man tänker, men jag vet väl inte vad mina kunder ska köpa i juni nästa år. Nej, men man måste våga gissa. Det kanske är lätt att veta vad kostnaden är. Man vet vad hyran är. Och man vet hur mycket personal man ska ha. Men man kanske inte riktigt vet hur mycket intäkter jag ska ha. Men då måste man våga gissa. Och säga, okej, jag måste kanske ha så här mycket intäkter. Och då får man tänka, vad behöver jag göra för att få så mycket intäkter då? Behöver jag marknadsföra mig eller kan jag hitta samarbetspartner? Så när ni gör en resultatbudget, det vill säga intäkter,
dina kostnader och vad skillnaden däremellan blir, förhoppningsvis ett plus förstås, då måste ni våga gissa och kanske också våga sikta lite högre på intäktssidan och fundera på vad behöver jag göra för att få så här mycket intäkter. Så gör alla företagare, även de som har lång erfarenhet, när man lägger en budget, att man gissar. Det är klart att ju mer erfarenhet du får utav din bransch eller ditt företag, desto lättare är det ju att gissa rätt. Samtidigt så kan det hända väldigt mycket saker i din omgivning. Ska du sälja glass så kan det i en regnig sommar, ja då kanske du säljer mindre glass än en solig varm sommar. Så det händer alltid saker i ett företagshistoria som påverkar resultatbudgeten. Men du behöver ändå ha en grundplan och det är det som är själva resultatbudgeten. Och har du till exempel en bankkontakt eller du behöver ha ett lån för att köpa in ett lager eller köpa in maskin, då kommer de att fråga efter din resultatbudget. Så det är viktigt att du snabbt då kan svara så att du inte börjar svamla utan att du faktiskt har tänkt kring de här frågorna. Så startbudget och resultatbudget. Men sen har du den tredje sortens budget, likviditetsbudget. Och vad är då det? Jo, det är pengar på bankkontot. Hur mycket cash på kontot har du helt enkelt? Så hur mycket likviditet har du att hantera? Det här är den vanligaste orsaken till att företag går i konkurs. Att man inte har koll på sin likviditet. Och då kan det ju vara så att om du till exempel ska göra ett inköp ifrån Kina eller någon annanstans i världen och de sakerna sedan hamnar i ditt lager, då köper du prylar som hamnar på lagret och sen ska du sälja dem vidare. Det betyder att du kanske binder din likviditet i ditt lager. Alltså kanske du kan inte betala lön med, inte vet jag, bollar som du har köpt från Kina, utan folk vill ju ha pengar. Men har du köpt bollar som du sen ska sälja, då måste du sälja alla dina bollar för att ha cash på kontot för att betala ut lön. Så att hur likviditetsbudgeten fluktuerar över året, det kan bero på när gör du inköp, när har du fasta kostnader, vilka datum på månaden ska du betala ut lön, vilka datum på månaden ska du betala ut skatt. Sådana saker påverkar likviditeten, alltså bankkontot. Hur mycket pengar du har på bankkontot. Och det här är ju alltid viktigt, men det är extra viktigt om du vet att vissa månader, då är likviditeten lite sämre. Till exempel om du har då vissa säsonger där du har väldigt mycket intäkter, och du kanske har perioder där det är lite mindre intäkter. Då måste du vara säker på att likviditeten, cash på kontot alltså, håller över den perioden. Så att du behöver fundera på likviditeten och inte bara över resultatet. För du kan ju få en jättestor order. Säg att du ska bygga en bro och du har massor med personal anställda, men du får betalt först när bron är byggd om 5 år. Ja, du kan ju inte betala ut lön och ha material i 5 års tid utan att få betalt. Utan du behöver, för då kommer likviditeten troligen tryta. Utan du kanske måste prata med kunden och säga, kan vi få delbetalningar för att inte likviditeten ska bli så ansträngd. Eller så kan man också gå till banken och säga, jag har fått en jätteorder, jag ska bygga en bro, den ska vara klar om 5 år. Och då kan också banken gå in med ett lån tills dess att kunden har betalat sin faktura. Så det finns olika sätt att hantera likviditeten. Men det är viktigt, särskilt om du binder mycket kapital, att du funderar över likviditeten. För det är faktiskt den vanligaste orsaken till att företagen ramlar på näsan. Så jag repeterar, startbudgeten, det är den typen av budget som du behöver göra för att ha koll på dina startkostnader. Resultatbudget, intäkter, kostnader och förhoppningsvis ett resultat som är positivt. Och sen det tredje, likviditeten, cash på kontot. Och sen glöm inte hushållsekonomin. Din privatekonomi, den måste också du ha koll på som företagare.